Alltså det är en groda. Men varför är det en mixer? Ja, det är bara för... Om man ville mixa den? En groda flås och rensas för att mixas med vatten och ingredienser som kryddor och lokala växter. Den skummiga gröna smeten silas för att rensa bort eventuella benbitar. Grodjuice är även känd som peruansk Viagra. Ja, varför inte för mig? Då är Red Bull mycket bättre.